Hej och välkomna! Jag heter Linnea. Idag har vi Therese på en länk. Hej Therese, hur är läget? Hej mamma, mår du? Det är under kontroll med mig. I detta program kommer vi få 4 intressanta inslag. Och det är även Gissa artisten. Och ledtrådar under programmens gång. Det är spännande. Eller hur? Men Therese, gillar du att gå på bio? Ja. Nu kommer vi träffa en kille som gillar verkligen att gå på bio. Hej, jag heter Son. Jag gillar filmer. En bra film ska dra in mig i handlingen. Så jag glömmer allt annat. En bra äventyr som till exempel filmen Avatar ska ses på bio, för det är en bra atmosfär på en biograf. På så sätt blir filmupplevelsen ännu bättre. Bra kvalitet kostar och jag tycker väldigt mycket om att gå på bio. Gamla filmer intresserar inte mig. En bra film får mig att glömma tid och rum. Under corona så har jag suttit hemma och kollat på filmer. Det är inte riktigt samma sak som på bio. Jag ser hellre filmer än serier. Men under corona så har det blivit en hel del serier. Son gillar verkligen actionfilmer. Vad gillar du för filmer, Therese? Ja, kärleksfilm. Apropå kärlek. Nu ska vi hälsa på Malte. Det är spännande. Åh, ett brev. Ja, det är Malte. Vi har fått ett brev. Ja. Brevfråga. Vad är kärlek? När man är kär så mår man bra. Det pirrar i kroppen när man är kär. Vad är virrig? Varför man blir virrig när man är kär? Det är för att du känner dig också väldigt glad och lycklig av alla endorfiner som släpps ut i blodet. Så du glömmer bort allt annat. Pigg när man blir kär. Det är för att ditt hjärta slår snabbare, då blir du extra pigg. Det kan göra att du får svårt att sova. Vilka typer av kärlek? Om det finns olika typer av kärlek? Ja, man kan älska sin familj, vänner, saker. Och om man har en idol så älskar man den med. Men det är en annan typ av kärlek. Det är tur att det finns kärlek. Kan du tänka dig en värld utan kärlek? Nej. Jag är bra med kärlek. Tack Karin. Varsågod. Det var faktiskt intressant. Tack Malte. Tack Malte. Nu har vi fått 2 ledtrådar. Vem tror du vem artisten är? Billy Carter. Okej. Det finns många uttryck och svåra ord. Har du ett till exempel ett svårt ord, Therese? Abelsi. Prosit. Nu ska vi träffa Danny och Tobbe. De snackar lite uttryck och svåra ord. Hej och välkomna till svåra ord och vanliga uttryck. Hej, jag heter Tobbe. Hej, jag heter Danny. Hej Danny. Hej Tobbe. Hur mår du? Ja, själv då. Bra alltså. Härligt. Vad betyder ordet bitter?
Ja du, Daniel, du ser klar för det. Bitter är att man, när man är sur och otrygg mot andra. Man är olycklig för man tänker för mycket på dåliga saker som har hänt än i livet. Man tycker att man har blivit orättvis behandlad och att, och att alla andra har det så mycket bättre. Vad betyder ordet tagga ner? Tagga ner betyder att man ska lugna ner sig. Exempel, man kan säga tagga ner till en kompis som är stressad eller bråkig. Man säger då till kompisen att lugna ner sig. Tack, Tony. Ja, tack. Tack för att ni tittade. Humor är något man behöver. Varje dag. Precis. Jag kan inte något. Jag är rädd att det är skönt. Varför gick bajskorven till polisstationen? Du vet inte. Den blev utpressad. Du är tokig. Nu ska vi träffa en kille som gillar verkligen att skämta. Vi träffar Normus i klart på Hulken. Då går vi grön gubbe. Hej. Kolla en groda utan ben. Vad hopplöst. Ja, han är rolig han. Och snygg. Artisten, vem som kan det vara? Ledtråd nummer ett. En kruka som kastas. Vem kastar kukor? Ja du. Ledtråd nummer två. Det var en bibel. Halleluja. Ledtråd nummer tre. Det var Mona Lisa. Min se. Del. Och sista ledtråd nummer fyra. Det var en fläkt. Jag vem är? Jag med. Men vet du vem det är? Se nu Lilja. Ja. Artisten som vi var ute efter är... Carola! Tack för att ni tittade!